Jag ska teckna ett uttryck och räkna ut den lägsta temperaturen vid ekvatorn. Lägsta temperaturen som vi har uppmätt är minus 143 grader Celsius. Vid ekvatorn är lägsta temperaturen 30 grader högre. Så det jag gör då för att skriva uttrycket minus 143. Och så sen ska vi lägga på 30 grader Celsius. Så där har jag mitt uttryck. Och så sen att räkna det här blir ju då minus 143 plus 30. Så det här blir då 143, 133, 123, 113. Så minus 113 grader Celsius. Där har jag den lägsta temperaturen, så svar. Vid ekvatorn. Är temperaturen. Som lägst. Minus 113 grader Celsius.